Ja, då säger jag välkommen till programmet Från vårt perspektiv. Och idag har jag förmånen och glädjen att ha Per-Inge Pilström här. Välkommen Per-Inge. Tack så mycket Börje. Vi har väldigt mycket att tala om, du och jag. Ja, vi hoppas att det är så här att utan Per-Inge så hade vi nog inte sett att här varken jag eller du. Därför att Per-Inge var en av dem som tillsammans med Backhart som kom till Älmhult. Och tillsammans med honom fick jag vara med och starta Citykyrkan som resulterade i Jesusfestivalen. Jesusfestivalen resulterade i tv-inspelningar och tv-inspelningarna resulterade i en tv-station. Så kan Gud leda. Det är en väldigt kedjereaktion. Ja, men visst är det. Ja. När du kom in i mitt liv som med din familj och... Jag har liksom inte riktigt ord på det här, men jag bara konstaterar att Gud använde oss. Mm. Och i det här fallet så använde han dig och Back till en enorm välsignelse för inte bara mig och min familj utan för så många människor Per-Inge. Och nu är det dig och din bakgrund och det du har varit med om som kommer vara själva det här programmets syfte är att vi får veta lite mer om Per-Inge Pilström. Så Per-Inge, kort ordet är ditt, du har en massa böcker framför det här. Ja. Är du författare eller vad? Ja, det är jag ju. Det är ju en väldigt viktig del i mitt uppdrag. Jag har fått det inte bara som en lust, för det har jag verkligen en skrivlust. Utan jag har fått det som ett tilltal från Herren, skriv. Och det har jag försökt att lyda så gott jag har kunnat. Per-Inge, när du kom med din familj till Älmhult, det var ju väldigt, väldigt speciellt. Jag vet inte, men det var väl i ladan Markaryd vi sågs första gången? Ja, det tror jag det var. Mm. Vi har en inspelning från ladan i Markaryd, men jag tror vi tar det lite längre fram än... Ett profetiskt budskap som du och Back gav mig som, det låter lite vårdslöst, så jag vände upp och ner. Men från den dagen så blev ingenting sig likt, utan den dagen där borta märker jag när Guds ande tog tag i mig och jag fick möta Gud på ett sätt som jag förändrade mitt synsätt på mycket... Har det varit en resa för mig som har resulterat i väldigt, väldigt mycket. Mm. Och grunden till detta är ju då att du valde att komma till Sverige. Och Per-Inge, berätta lite grann för oss. Vem är Per-Inge Pilström? Ja, jag är värmlänning. Värmlänning? Och uppvuxen då i norra Värmland, i trakterna, ja, i Hagfors närmast. Och där fick jag ju då möta Gud genom den missionsförsamling som jag och mina föräldrar tillhörde. Det var inget dramatiskt i det. Tvärtom var det ju den ganska normala gången för en ung människa som kommer upp via ungdomsarbetet och så vidare. Och i 15-årsåldern så upplevde jag en personlig kallelse att predika evangeliet. Så jag gick en så kallad evangelistkurs och den resulterade i att jag började församlingsarbeta när jag var i 17-årsåldern. Och jag reste lite grann i olika sammanhang. Det var ju mycket den gren, kanske man kan säga, utav missionsförbundet som man brukar kalla för den pingstbetonade missionskyrkan. Alltså en konservativ bibeltroende, ja, ett sånt sammanhang. Och det präglade mig väldigt mycket, liksom väckelsekristendom. Men det var i Hagfors. Ja, och i Värmland. Ja, ja. I distrikt... Vi hade ju besök här från Hagfors i helgen, ja. I Älmhult här med Morgan Karlsson som arbetar där. Precis. Och berättade om vad Gud gör på den här platsen. Och intressant att du nämner att där föddes du. Ja, andligt sett så var det ju liksom en väldigt avgörande tid. Jag hamnade på Missionsförbundets teologiska seminarium, gick pastorsutbildning i 4 år. Och sen
dess, sen jag var alltså 24 år gammal, så har jag jobbat som pastor och församlingsarbetare hela tiden. Så jag nämnde författarskapet, men det har ju liksom varit en gren, inte vid sidan av, men ändå som ett sidoskott på något sätt. Men när du var väldigt ung då, säg 15-16 år, vad drömde du om? Eller vad var det som var din pojk, i ditt pojkhjärta eller ditt ungdomshjärta? Det sista jag tänkte, det var att jag skulle bli predikant. Jag brukar säga ibland så här att jag var pinsamt blyg, alltså. Så här smärtsamt blyg. Så tanken att jag skulle sitta här i tv-studio eller predika på plattformar på olika sätt, det var helt främmande för mig. Jag drömde väl kanske mest om att på något sätt få uttryck, för jag kände att jag hade liksom en lite, jag vet inte hur jag ska säga, konstnärs själ kanske. Men du är duktig till teckna. Ja, det var mycket sånt där som jag tänkte, ja men det kanske kan vara någon väg för en liten blyg tonåring som är. Men jag hamnade också på handelsgymnasiet. Hur stor var familjen om jag får? Det var jag och två systrar som levde tillsammans med mamma och pappa då i Hagfors. Mm. Ja, förlåt. Nej, och då fick jag väl liksom en lust och en iver att successivt söka mig vidare. Så, som jag nämnde, så gick jag på handelsgymnasiet. Jag vet inte om jag tänkte bli någon bankchef. Det tror jag väl kanske inte, men det var väl något där som drog. Men när jag mötte kallelsen på ett ganska enkelt men väldigt personligt sätt, då fanns det sen liksom ingen annan väg. Då var det ju så självklart för mig att det var det här uppdraget med Guds ord, med evangeliet, som var A och O. Du visste bara att det var så. Ja. Vet du vad, nu på gamla dag så jag tänkte efter, när man frågade mig i första klass vad jag skulle bli, så svarade jag predikant. Så där. Jag kommer på nu på gamla dag. Då har du kommit rätt. Ja, en lång väg. Ja, jo. Men jag tror att det är många som bär på en kallelse av dem som kanske hör oss. Och men hur Gud ändå för dem en väg. Ja, så är det. Johannes döparen, det var en kort och intensiv tid när han fullföljde sin kallelse. Ja, när jag mötte en gammal distriktsföreståndare i missionskyrkans sammanhang. Det var ju så man var organiserade. Och han på en ungdomssamling bara drog mig åt sidan och sa: Per-Inge, har du inte tänkt på att du skulle bli predikant? Och det fanns egentligen inget skäl alls, för jag hade verkligen inte visat mig på styva linan som predikant eller någonting. Så jag menar, men jag, i barnslig tro så vilade jag i att han på något sätt gick Guds ärenden och det blev avgörande för mig. Per-Inge, du fick en kallelse väldigt tidigt. Du var ganska ung och du visste att det här är mitt liv. Ja, jag tror att det är väldigt vanligt så för oss att i tonårstiden så fattar vi avgörande beslut. Och det gäller ju omvändelse och tro, men det gäller ju också liksom sådana här vägval i livet. Och jag hade i vårat hem och i den kyrkan jag tillhörde många framstående och duktiga predikanter på besök. Missionsförbundets riksevangelister till exempel kom och höll sina kampanjer. Och det satte nog spår i mitt unga hjärta. Var det någon av de andra i familj som gick ut och blev heltids arbetar för Herren? Tänk på dina systrar. Nej. Jag... Den du är. Och ingen pappa eller någon före dig. Nej. Gud tog bara Per-Inge. Han bara... Precis. Och det var väl inte så bara. Nej, men så var det. Ja. Och de var ju faktiskt mina föräldrar var väldigt på min sida i det här valet. Vad gott. Fast det skedde i så ung ålder och... Vad var din första plats som evangelist? Ja, det var i
i Värmland på en plats som heter Charlottenberg, där jag som 16-åring höll mina första tältmöten. Wow. Jag och en erfaren ung broder som var 17 år gammal, Göran Johansson. Vi blev så sugna, vi hade gått den här evangelistkursen, och vi blev så sugna på att få chansen att predika. Kanske låter väldigt underligt i folks öron, men så var det. Vi ville ut och göra. Vad kallades den helt enkelt? Ja, så vi kontaktade distriktsföreståndaren och sa vi vill ut och predika. Ja, men vad roligt, sa han då. Han var ju en äldre man och han kunde ju mycket väl ha avskräckt oss, men det gjorde han inte, utan vi åkte iväg, och där ute i skogen nästan så hade man rest upp ett mötestält. Mm-hmm. Och där höll vi tältmöten, och det var ju en kamp alltså, att få ihop till en predikan. Kanske 5-10 minuter, och så tog man en ett varv till, och så hade man liksom någonting sådär, och så sjöng vi lite, och jag vet att det var flera ungdomar som kom till tro under Amen. De där mötena. Amen. Och det gav oss ju ett blodad tand. Wow. Alltså, det här vill man hålla på med. Har du någon form av inspelning eller någonting från de här tidiga åren? Nej, Gud har besparat världen. Ja, kan man nej. Också säga. Nej, du vet, det var väl knappt att vi hade mikrofon i tältet, alltså högtalaranläggning så i tältet på den där tiden. Vi eldade, kuriosa, men vi eldade ju vi hade stora såna här plåttunnor, du vet, såna här oljefat som vi fyllde med sågspån, och så hällde man rödsprit upp i det. Och så tände man på. Jag tycker jag känner igen det. Och så stod det några stycken sådana tunnor i tältet. Ja. Det var ju ganska livsfarligt förmodligen. Men... Ja, men jag tror, jag är ju gammal brandman. Jag har faktiskt aldrig hört om någon direkt olycka. Nej. Utan någonstans så fungerar det. Ja. Och tack Gud för de moderna fläktarna som ger värme. Men det var ju ett sätt att ändå få varmt. Ja, åtminstone i den omedelbara. Men Per-Inge, du har ju varit med mig i Älmhult på Jesusfestivalen. Och det kallas, vi hade tältet, det var 5+ grader. Kommer du ihåg det? Vi hade ungdomsmöte på kvällen och ungdomarna frös och de skakade. Ja, nej Jesus. Ja. Sen behövde både värme på insidan här. Men också runt omkring oss. Ja, värme, vad ska jag säga? Jag brukar säga så här, bönemöten, bönesamlingar. Där det sitter en i den änden av lokalen och en i den andra. En stor lokal är inte så effektiva som du får det i ett mindre utrymme. Varmt och gott och där man står på. Ja, jag håller med. Absolut. Så funkar det ju bara. Kan man säga, men det var inte religiöst. Nej, men vi är människor. Vi är ju människor och vi har behovet av... Ja. Utav värmen. Ja. Vad hände sen, Per-Inge? Du har ju de här böckerna här. När började du skriva? Ja, egentligen kanske det alltid har varit en slags både hobby och fritidsutbildning. Började du som 17-18-åring då att skriva? Skriva små artiklar och... Jag blev ju lite egen förläggare genom att jag gav ut lite småhäfteserier om tron och så vidare. Och även en del debattartiklar och sådana saker. Jag var ganska debattglad och tyckte man kunde skriva och höra av sig. Som Missionsförbundets tidning, Svensk veckotidning och Hemmets vän och sådana här tidningar blev ju liksom ett naturligt forum. Och sen då successivt fram i 25-årsåldern så började jag skriva. Jag bland annat skrev den första boken jag gav ut, heter Nycklar till Guds hus. Så den är gammal då, med andra ord? Den är ganska gammal, ja. Vad står det? Torola... Ja, jag hade en god vän som heter Tor-Ola Pettersson. Så han och jag skrev den här boken tillsammans. Vi satt i Sundsvall i en baptistkyrka och skrev. Men Per-Inge, nu om du tittar tillbaka på den här boken, vad är ditt omdöme om din egen bok? Den första. Om man säger så, alltså väckelsefrågan har ju alltid varit på något sätt den centrala för mig. Och mötet med den karismatiska förnyelsen,
på 70-talet eller slutet på 60-talet färgade ju mycket det jag skrev om. Det var liksom ett försök att sammanfatta de centrala tankegångarna som fanns i den karismatiska förnyelsen. Där fanns ju naturligtvis den helige ande och dopet i den helige ande. Du vet, där skrevs ju böcker som klockan 9 på morgonen utav Bennett från USA. Mm. Där fanns böcker som heter Tala med andra tungor av journalisten John Sherrill och så vidare. Allt det där inspirerade ju oss väldigt mycket att försöka forma detta till ett tänkande som vi då tänkte skulle kunna förändra kyrkan och församlingarna i vårt land. Pengar, du hade en hel del bilder också. Ska vi titta lite grann på det? Har du någonting ifrån Värmland och den tiden när du var ung evangelist och pastor? Jag har egentligen inte ingenting sånt, utan det är ganska mycket längre fram. Ja. Alltså den mediala, den här mediasidan var inte alls särskilt levande för mig då, utan det kom ju långt senare. Men sen i alla fall, du hittade din kära hustru, Sigrid. Var kom hon ifrån? Sigrid kommer ifrån Edsbyn i Hälsingland. Hon är uppvuxen också i ett missions... Dalkulla då? Edsbyn är det. Hälsingland, förlåt jag. Och där i den, det är också en väckelsebygd och en väckelseförsamling. Och därför var det ju för oss väldigt naturligt när vi möttes på teologiska seminariet där hon jobbade och jag var elev, att vi liksom, jag minns första gången vi var ut tillsammans när vi hade börjat liksom, som det numera heter, dejta varandra, så gick vi på tältmöten i Tantolunden i Stockholm och lyssnade på Arne Imsen. Den kände Arne Imsen i den dåvarande Maranataväckelsen. Jag var väldigt fascinerad utav inte kanske bara predikostilen och mötesstilen, utan just den här fokuseringen på den andliga väckelsen. Duktig predikant. Han var ju... Det är min uppfattning naturligtvis, men jag menar så att han var ju 60-talets mest intressanta predikant i Stockholmsregionen och kanske i hela Sverige. Och jag gick ju på Lidingö, på missionsskolan där, så att det var ju lätt att komma på gudstjänst där. Där satt jag ofta och lyssnade. Men och vilken betydelse det har att få sitta ner så att säga vid fötterna till en duktig lärare. Och nu har du själv, Per-Inge, omvänt också fått vara med och undervisa och gjort det många gånger, förmodar jag. Ja, det blev ju väldigt mycket undervisning som blev min väg framåt, även om det kläddes ju naturligtvis i vanliga predikningar också. Men för mig var tillfället att undervisa väldigt viktigt. Jag fick chansen att vara lärare på Betelinstitutet som på 60-talet var Sveriges enda från samfunden frikopplade bibelskola i Orsa uppe i Dalarna där Ebbe Bolin. Jag tror att vi har gemensamma bekanta som har varit där. Ja, det kan jag tänka. Många som också blev präglade utav en väckelseatmosfär. Jag tror att Rigmor Holst, som arbetar här mycket på Kanal 10, hon var elev där. Och alltså den atmosfären som undervisningstillfället ger, den har jag känt mig väldigt hemma med och trygg i. Pengar, när det gäller, du kommer då från Värmland och så kommer du till Edsbyn, kanske inte så annorlunda på ett vis, men ändå den här bibelskolan. Jag har bara frågat tvärs rakt igenom. Tror du att Gud liksom har särskilda platser där det, Guds ande lättare kan förmedlas? Alltså, jag tänker på Edsbyn där det ändå är liksom ett vattenhål på ett sätt. Ja. Absolut, jag tror det. Jag tror att om du lyssnar på de kristna mystikerna
genom århundraden, så talar de ju ibland om tunna platser. Jag vet inte om du har stött på det. Jag har hört det. Men, och att det liksom finns platser som blir så påverkade av Guds närvaro under en lång tid. Att det är som att, ja, om draperiet, förlåten kanske man skulle säga om man tänker bibliskt. Det här som skiljer oss från Guds närvaron och den himmelska närvaron. Så att den liksom... Jag vet inte om man kan säga nöts ner, men det är som att det blir mer lättillgängligt. Och det tror jag faktiskt ibland kan uppleva som en rent geografisk position, en plats, ett sammanhang, ett samhälle. Jag tror jag har en tanke här. Jag vet att när man... de som startade, eller var en del av väckelsen här i Älmhult, de började i ett litet kapell utanför Älmhult. Jag vet inte om du var med oss där, men i alla fall, nej, det var nog när jag var i Pingstkyrkan. Jag minns att vi hade möten där på grund av att vi byggde Pingstkyrkan. Men Guds ande kom direkt. Så jag var så undrande, är det verkligen på det sättet att det finns platser fysiskt? Mm. Där Guds ande verkar. Och då tänker jag på om Jakob, tror jag, som det står, att han kom åter till Betel. Ja, just det. Och på nytt uppenbarelse i Herrens. Han fick göra sån där riktig uppenbarelse. Och då tänkte jag på det, att finns det någonting som rent fysiskt? Ja. Jag tänker på munkar och nunnor och så vidare som lever klosterliv. Typ Iona på Skottlands västkust. Det är ju en sån där plats som man talar om som en tunn plats. Och de lever där hela sitt liv. De ber, de fastar, de hjälper sjuka. Men med en väldig fokusering på att det är Gud och det är Guds närvaro. Det handlar om... jag tror att det betyder någonting. Att du under en längre tid har ett fokus på det gudomliga på en bestämd plats. Och därför, det vet du ju också, att du kan komma in i en kyrkobyggnad, och det är inte bara det att det är, du vet att det är en kyrka, utan du kliver in och du upplever på något sätt en känsla av helighet. Amen. Det är någonting där som du inte kan bara skapa med yttre attribut. Och det tror jag är ett uttryck för att Gud är närvarande. Och då går jag tillbaka till Edsbyn. På något sätt ändå, det har varit en plats, ett Betel på sitt sätt. Aha. För så många människor. Mm. Och jag visste inte att också du var i Edsbyn. Och... Ja, alltså jag var ju kopplad dit genom min fru. Och att vi var ju mycket där, och vi flyttade också dit under en period. Och vi upplevde nog också det, att här är någonting som är speciellt. Vad hände efter att du har varit ett tag då i Edsbyn och du kommit ut som evangelist? Var landade du där? Därnäst? Ja, alltså min första pastortjänst riktigt på allvar sen jag hade, som det heter då, ordinerats till pastor i Missionskyrkan. Det blev Kiruna. Kiruna? Ja, vi var 3 år i Kiruna. Som familj och som är ung familj. Och det tror jag har hört, men ändå Kiruna av alla platser, hur klarade du det? Du vet, det var ju en väldigt stor omställning. Ja, det var ju så här på den tiden i Missionskyrkan, att man blev tjänsteplacerad. Alltså när man hade gått sin utbildning, den var fri. Du betalade bara för dina böcker, men du lovade samfundet att de fick placera dig i tjänst där de tyckte att de hade ett behov av att du skulle verka. Och det var ju runt om i landet, och ofta ganska små platser. Platser där församlingarna hade behov av någon medarbetare. Och Kiruna var ju en av de där ställena där man hade haft, jag tror jag var den 12:e tjänsteplacerade pastorn i rad. Så de kom och gick. Och jag hade sagt lite kaxigt sådär innan att
att jag kan tänka mig allting utom att bli pastor i Kiruna. Det var ungefär så. Så jag minns när jag kom in till missionsföreståndaren och rektorn och de sa, tyvärr, vi måste berätta att vi har bestämt att skicka dig till Kiruna. Men under tiden så hade Gud gjort ett verk i mig och Sigrid, så vi var förberedda. Vi kände att det var rätt. Amen. Och vi hade 3 fantastiska år när mötet med den karismatiska väckelsen blev signum på något sätt för oss där. Ja, jag har ju bott upp i Sorsele på liknande sätt. Och fantastisk tid för mig också, som gav ett bredare perspektiv på ganska mycket. Mm. Det är ju så att man bor på en plats, en liten plats som jag gjorde, Lilla Bredaryd, så blir man ju begränsad i sitt synsätt något. Ja, det kan. Och det är klart att flytta upp till Kiruna bland lappar och rena och snö och mygg och allt. Ja. Det är inte självklart enkelt. Alltså det gick lättare än vad vi vågade tro. Och det berodde ju mycket på att vi i väckelsens på något sätt spår, den här karismatiska rörelsen, så fick vi ett läge i stadens kyrkor och församlingar av stor enhet, mycket bön och gemenskap, lovsång. Människor kom till tro. Det kom upp ungdomar från södra Sverige som hörde om vad vi upplevde där och ville ha del av det och så vidare. Så det var liksom aldrig någon känsla av att här sitter vi isolerade i någon slags ytterkant, utan vi kände det som att vi var verkligen mitt i Guds vilja. Vad hände sen, Per Inge, Kiruna 3 år, och vad blev nästa plats? Ja, jag blev pastor i Dalarna en period efter det i Siljansnäs. Och då var jag också i missionskyrkan. Och då kom ju, om jag får fortsätta lite där, så kom ju den här upplevelsen vi hade i den karismatiska förnyelsen att riktigt börja sätta sin prägel på oss och vår längtan, inte minst. Vi kände nog att vi behövde ett utrymme att få forma det som vi bar på till ett församlingsliv och en gemenskap där vi liksom kunde bli delaktiga med andra i det. Och det blev väldigt klart, det är inte att tala illa om missionskyrkan eller så, men det blev väldigt klart att man inte önskade att jag skulle gå åt det hållet. För jag minns att jag besökte samfundsexpeditionen och berättade för ledarna då att jag ville starta en ny församling. Och då tittade vår dåvarande missionsföreståndare på mig och så sa han bara, Per Inge, sånt gör inte vi i Missionsförbundet. Ja, kanske. Jag vet inte om han hann att ångra det under sin livstid, men idag är ju faktiskt Ekumeniakyrkan som är... Det är många nu, Jeff. Ja, en av dem som planterar flest. Så att man hade varit mål på 40 stycken nu? Ja, eller 50 kanske, 50, fram till 50, ja. 2025. Ja. Och man är uppe i 38, 39 eller någonting. Fantastiskt. Ja, det är underbart. Och det, ja, är det är jätteroligt för min del också att komma ihåg det där. Sånt gör inte vi. Ja, men nu gör vi det. Men du har varit med inte bara i en församlingsplantering. Älmhult var ju en av de platserna där du tillsammans med mig och Back och flera fick vara med om en samlingsstart. Jag räknar med att jag har varit involverad i någon form av ledarskap, inte alltid som pastor, men som är i ledarskapet för 12 församlingsplanteringar totalt sett. I USA också, i några europeiska länder har jag också varit involverad och haft ansvar. Vi ska beröra det här med USA lite mer, men ifrån Siljansnäs, var gick resan sen? Ja, då... Ursäkta. Då blev det ju församlingsplantering. Okej. Och det är på ett väldigt speciellt och dramatiskt sätt. Jag skriver i min bok här som heter Bygga nytt.
som är faktiskt den första boken på svenska om församlingsplantering. Det kan jag väl få ta åt mig. Absolut. Men då skriver jag berättar. De som vill ha de här, finns de? Nej, man får söka antikvariskt. Okej, det går inte annat. Okej, förlåt. Ja, nej, det är ingen fara. Då skriver jag och berättar just om det väldigt speciella som inträffade. Vi ville till Stockholmsregionen, framförallt därför att där fanns ju utrymme liksom för församlingsplanteringar. Men vi hade liksom ingen öppen dörr dit. Men det var en helg som jag hade blivit kallad till Korskyrkan i Stockholm för att predika. Tillsammans med Kjell Sjöberg som ju är en känd profil inte minst i den svenska pingströrelsen, men också i den karismatiska förnyelsen, ska man absolut säga. Och när vi möttes, han och jag, satt på ett fik och förberedde oss inför mötet på kvällen, så säger Kjell plötsligt bara profetiskt till mig så här att jag har tänkt på dig idag och jag har tittat på en karta över Stockholmsområdet. Och han visste ju ingenting om vad jag hade i tankarna. Och jag såg en ort i södra Stockholm. Och när jag såg den på kartan så tänkte jag på dig. Mm. Orten Tullinge. Och jag blev ju helt överväldigad. Vad säger du? Vad tror du? Vad ska man göra då? Och han sa, nej, jag vet inte. Jag bara kände det så starkt. Då gick vi till kvällsmötet. Han predikade, vi hade ett fint, starkt möte. Och efteråt kommer en liten mörkhårig kvinna fram som bryter på finlandssvenska och säger, hej, säger hon, jag heter Katti och kommer från Tullinge. Och man kan säga att det var den första Tullingebo jag överhuvudtaget hade träffat. Och du vet, alltså man kalls är det, man svettas över det, håret i nacken reser sig och allting så här. Och jag tittar på henne, hälsar och så vidare. Men vad ska jag säga nu? Vad ska jag göra? Ja. Men jag gjorde ingenting, utan jag åkte hem till lägenheten som vi lånade då och berättade allsammans för Sigrid. Och vi bad och vi sa, Gud, låt det bli någonting om det är du. Och så åker jag in på söndagsgudstjänsten och sitter på första bänken. Innan mötet ska börja sitter och bläddrar, för det är jag som ska predika då. När jag känner att någon sätter sig bredvid mig och tittar, så är det den här kvinnan, Katty, oj, oj, oj. Som sitter där. Och så säger hon bara så här, du tror att jag är tokig och du kommer att skratta gott, så. Ja, pröva mig. Sen igår kväll så har jag bara känt att den heliga ande har sagt till mig att jag ska gå fram och fråga dig, ska inte du komma till min bönegrupp i Tullinge och bli våran pastor så vi kan starta en ny församling? Wow! Wow! Och du vet, jag blev ju så... Det tar i det nu! Ja, jag blev så nervös utav det här så jag började skratta. Och hon pekade på mig och sa, det var ju det jag sa, du kommer att skratta åt mig. Nej, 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 säger jag, det är inte alls så. Och så berättade jag min sida av historien. Och för att göra denna långa historia kort så blev det så att ett år ungefär efter den här händelsen så flyttade vi in i Tullinge och startade det som sen kom att... Blev du en del av hennes böne? Ja, det blev den böne. Hon åkte hem, berättade för dem. De bad mig och sa, komma och hälsa på, och så började vi bygga en gemenskap. Och efter en tid så flyttade vi dit och startade en församling. Hur stor familj hade du då? Jag hade tre barn. Så du hade ansvaret för familjen och flyttat till en plats där man ännu inte har en församling och intäkt och inkomster. Hur tänkte ni? Vet du, Börje, vi köpte alltså vårt första radhus där i Tullinge. Vi gick till banken och begärde lån. Då tror jag det var ungefär 400 000 någonstans. Och när de frågade hur mycket inkomst vi hade så berättade vi att Sigrids syster, en av hennes systrar, hade lovat att hon skulle offra 500 kronor i månaden. Till att vi skulle kunna leva där. Så vi sa, vi har 500 kronor i månaden. Och även
även då så var ju det ett ganska begränsat belopp om man säger så. Och det märkliga var alltså att vi fick låna allt det som behövdes för att vi skulle kunna flytta in i det huset. Ofattbart. Ja, det tycker jag också. Du, det påminner mig om Rigmor och Thomas Holst. Exakt samma situation. Mm. Hade ingen intäkt. Nej. Och fick låna det huset. Ah. Jag upplevde bara, det är ju här, det är detta som gör Gud så enormt stor. Ja, precis. Hans ledning, in i minsta detalj. Jag hade berättat för mäklaren hur vi låg till. Och hon skakade bara på huvudet. Och sen ringde hon, sa, du måste ju ordna ett lån idag. Och så ringde jag henne någon timme senare och berättade, ja, nu har vi lånat 400 000. Och hennes spontana kommentar, det var, du måste ha bra bankkontakter. Och på ringen, nu känner ju det, Sigrid. Och jag vet ju att det är ju inte på grund av att ni har haft en massa pengar på banken. Utan jag har i tro på Herren tagit steg som, jag hoppas att vi får med en del av detta här idag. Och i det här programmet som vi spelar in här. Därför att det håller, Per-Inge. Ja. Och det är det som är så gott. Jag och min familj har ju fått vara med en hel del sådana här saker också. Det är inte alltid lätt, Per-Inge. Nej. Därför du får gå förbi förståndet. Ja. Och tro på att det är Gud som har talat. Men hur kändes det då, Per-Inge? När du flyttar från Siljansnäs till Tullinge. Går in i det här miraklet eller det här hemmet. Och, ja. Hur upplevde du det? Alltså idag har ju den församlingen nu, det är ju 30 år sedan. Men jag tänkte på när du gick in i hemmet, i huset. Ja. Alltså det var ju så att vi var dit och tittade på det här huset. Lite som hastigast. Jag tror inte det spelade någon roll hur det här huset såg ut, för vi var övertygade om att här ville Gud att vi skulle vara. Så vi liksom tog det på det sättet i tro, och det var en väldigt stark upplevelse av att vi var precis där Gud ville ha oss. Vi behövde ju absolut den bekräftelsen. Det finns en annan aspekt i den här storyn också. Det är ju alltså vi fick låna, men sen fick vi veta att vi behövde ytterligare 60 000. Och det var också mycket pengar. Och då åkte jag in till Citykyrkan i Stockholm. Där Aril Edvardsen var predikant i en mycket kontroversiell konferens där han talade. Och jag hade tänkt att jag skulle få lägga fram det här som ett böneämne. Att de skulle be för oss att vi skulle få de här ytterligare pengarna. Ja. För nu såg vi oss ingen utväg. Jag kunde inte komma tillbaka till banken och säga jag behöver mer. Så jag skulle prata med Stanley Sjöberg och be om att få lägga fram ett böneämne. Han var ju pastor där. Men på vägen in när jag ska möta Stanley, så kommer en man gående mot mig och stoppar mig och hälsar på mig. Och jag blir irriterad på honom, för han hindrar ju det jag är där för att göra. Och så frågar han bara så här, ja, han presenterar sig. Han trodde han kände mig, men det gjorde han inte. Och så säger han, vad gör du här? Och då så berättade jag, jag ska starta en församling. Men vi har inga pengar till huset, så vi vet inte hur det här ska funka. Och då säger han bara så här, det är inga problem, Per-Inge. Och jag blev helt chockad. Inga problem, det var ett stort problem för en liten familj som var. Vad då menar du? Så här, nej, så här, det är inga problem. Du får låna pengarna av mig. Och då, alltså, det var ungefär som att jag hade bett Gud om bekräftelse verkligen. Är det rätt? Och man kan säga att det första undret, det var ju verkligen att pusha det långt. Men det här andra mötet med byggmästare Emgård från Alingsås, som visade sig vara, jag visste inte vem han var. Det bekräftade på ett sånt starkt sätt för oss att det här är verkligen Guds vilja. Så även om hindren fortsätter att resa sig, så kommer det här att gå igenom.
Ja, med tanke på att du går gången fram. Och så kommer den här mannen där. Det är ju, sånt händer ju bara inte på ingen. Ska jag berätta fortsättningen? Absolut. Jag åkte hem, sa till Sigrid, nu har det löst sig. Vi får låna pengarna. Och hon säger, vem lånar ut så mycket pengar till oss? Då insåg jag visste inte vem det var. Jag hade ingen adress eller någonting till honom. Jag tänkte, här har jag stått öga mot öga med Guds ord. Så jag åkte tillbaks in till Citykyrkan. Jag ropade till Gud. Det var söndagskvällens möte, det var avslutning på konferensen. Jag ropade till Gud hela vägen in. Liksom, låt mig få möta, mot han inte har åkt hem. Och när jag stiger in och ställer mig och tittar ut över Citykyrkan, som är precis proppfull, folk sitter i trappor och överallt, så reser sig en enda person mitt i salen, reser sig byggmästare Emgård och tar av sig kavajen, viker ihop den och sätter sig ner igen. Då visste jag vem jag skulle hålla ögonen på. Jag missade inte honom utan när han gick ut. Så. Och han hjälpte oss väldigt mycket. Det var väldigt avgörande. Underbart. Gud, det är trofast, men att vara i de här situationerna på ingen är ju inte alltid lätt. När man vet att jag har åtagit mig något eller tagit på mig något och jag måste se till att jag också kan. Få fram de här pengarna. Men tycker inte du också det i din erfarenhet att det jobbigaste kanske är att du vet att Gud kan och du kanske är ganska övertygad om att Gud vill, men att det måste komma så förfärligt nära Jesus den där hjälp, säger jag. Linjen, va? 5 i eller 5/12. Ja, det ska alltid dit. Ja. Och man undrar ju många gånger, vad är det för när någonting? Du tänk på Abraham med kniven ovanför Isak. Ja. Där. Stopp, säger Gud. Stopp, säger Gud. Och det tror jag rakt igenom i allt det vi gör. Det handlar om att Gud ser om vi verkligen har tro. Ja. För det är ändå så att gå i tro på att Gud hjälper och leder. Det är en övertygelse om saker och ting som vi inte ser. Och som Guds ord beskriver tro. Och när man har trons vila och går vidare. Men förnuftet, nej, säger det här går inte. Nej, det är fruktansvärt. Alltså jag brukar ju försöka vila i tanken på att Gud, han är ju evig, står över all tid. Han är inte beroende av tiden. Han lever i ett ständigt nu. Och i detta ständiga nu så spelar det ingen roll minuter och sekunder eller före eller efter. Utan på något sätt när hans tid är inne, då handlar han. Amen. Och tittar på mig och säger, vad var du så nervös för? Vad var du så orolig för? Du vet ju att jag tar hand om dig. Men visst, vi har gjort en del sådana där saker, hustrun och jag. Peng, om du skulle vända dig till någon utav, jag är övertygad om att det finns idag bland de som ser det här programmet, de som kanske är där du var. Vad skulle du vilja säga till dem och ge dem som en hälsning från himmelens Gud? Det här är vägen, så här gör du och så vidare. Finns det något som du känner kan vara gemensamt för att verkligen lösa ut behovet som man har? Jag känner ju som att det har varit väldigt viktigt för mig att ha en stark partner i min hustru. Jag menar inte att det är liksom, det handlar ju inte bara om att vara gift och lyckligt gift och så vidare, utan man kan ju ha någon annan bönepartner, en gemenskap av människor som man kan känna samhörighet med. Det har nog varit väldigt avgörande egentligen, de där tillfällena när, för ibland blir det ju så, det har varit bara hon och jag nästan som har stått där mot, inte mot hela världen, men ja, så kan man ju nästan känna ibland. Om man har trossyskon och de säger, ja, vi ber för dig. Och så man känner ändå att det landar inte riktigt. Men jag vet ju att vi har en slags
obrottslig lojalitet mot varandra och kommer att be och tro och kämpa tillsammans. Och går det riktigt galet så finns vi där då också. Mm, Det skulle jag ju önska att våra församlingar och våra gemenskaper präglades mer av. Ja, men jag kan ju säga samma sak. Ja. Alltså utan min kära Britt som har stått med trogen i alla... Alltså det vi har gjort, riskera hus och hem och allt. Men hon... Jag kan väl säga att Gud har talat till oss samtidigt på sitt sätt. Så att i de flesta fall vi har tagit de här stora besluten, då har vi varit ett. Och det skulle inte gå för mig annars. Nej. Med alla de stora beslut och fortfarande ligger framför mig. Men Gud blir ju aldrig något skyldig. Och på något sätt så känner jag att han har välsignat mig och Britt. Och, ja, det här med husköp, jag känner igen det här när vi flyttade till Älmhult och på det sätt som vi löste upp vår situation uppe i Norrland och det som till synes var omöjligt att sälja vårt hem. Den dagen när vi liksom bestämde och vi i bönegruppen talade om det, jag tror att 3 spekulanter på en gång. Ja, och då säger missionärsparet, de var i 70-årsåldern och vi hade ett stort hus. Ja, vad ska ni ha så nämliga summa som vi har blivit bjudna? Då ger vi 5000 kronor mer för vi ska ha det. Och sen fick jag pengar till den resa till Afrika som jag skulle göra. Och Gud bara la till rätta allt. Mm. Och det här har jag varit med om gång efter annan. Och Gud bara... Det som är omöjligt, mänskligt sett ändå, hur Gud bara lägger till rätta och öppnar upp. Alltså ibland kanske när vi berättar om det här och beskriver det här, så kanske människor tror att man på något sätt är någon slags vidlyftig äventyrare som är där ute. Och, alltså jag tittar på de här när, programmen på tv när de klättrar hela vägen upp på ja. Mount Everest och så vidare. Jag bara sitter där helt förbluffad och tänker, hur i all sin dag hämtar de mod för sånt där? Men samtidigt kan jag inse det att vissa saker som vi har sysslat med har krävt någon slags sånt där Mount Everest-mord, men på ett helt annat område. Men vi är ju inte dåraktiga, vi är ju inte lättsinniga. Nej. Men till slut så är ju liksom övertygelsen så drivande att du vill bara följa Gud. För Per-Inge, jag ser vi får göra ett program till här där vi får komma igenom det här mycket stora beslutet att flytta till Amerika. Mm. Med allt vad det innebär. Vi ska ta tag i det så att vara med oss här och fånga det programmet. För det kommer vara ytterligt intressant. Och sen kopplingen till Älmhult, till Citykyrkan, Kanal 10 och allt som vi står i. Men vi håller kvar lite grann vid Per-Inge och Sigrids resa i Sverige. För ni reste till ett antal olika platser och var pastor och ledare. Då började du där uppe i... Vad heter den platsen? Tullinge. Ja. Och där fick vi vara med om en riktig utveckling och tillväxt. Och när vi startade, vi var 6 stycken som startade hemma i en av vännernas vardagsrum. Och när vi slutade då efter 7 år, då hade vi ungefär 100 medlemmar i församlingen. Många wow. av dem... Det var människor som hade kommit till tro, men det fanns ju också en hel del som hade liksom invandrat till den här församlingen från andra sammanhang. Och det var ju en fantastisk, lärorik tid att få vara med om att starta någonting helt och hållet utan några utan att någonting var förutplanerat eller lagt till rätta på det sättet. Hur tänker du när det gäller dagens Sverige och församlingsplantering och det ni fick vara med om? Men nu har du ju varit över i USA och varit en del av församlingsplantering där borta också. Men vad känner du inför dagens Sverige?
och situation? Och... Jag tror att det finns, rent generellt så tror jag att det finns en stor möjlighet i vårt samhälle. Jag tror det faktiskt. Jag tror att de kyrkor som grundas idag utav inte minst utav team som har en riktig apostolisk vision och som vill se församlingar växa upp, de kommer nog i väldigt stor utsträckning att bli framgångsrika. Sen kanske inte de blir så jättestora att de vänder den numerära utvecklingen i våra kyrkor och samfund. Det är jag ganska likgiltig inför, för jag tror inte Gud... Alltså, jag tänker så här, liksom, Gud kanske låter skeppet gå under. Strukturen, formen, den är inte så viktig. Men jag tror att människor kommer att komma in i nya församlingsgemenskaper i väldigt stor utsträckning. Så jag har gott hopp om att det kommer att lyckas. För det sker ju mycket i vårt land faktiskt. Mm. Både negativt men väldigt mycket positivt också. Där människor och härliga syskon startar nya församlingar. Och man ser glöden och renheten och det som Gud har kärt. Vi har ju många av de internationella församlingarna som växer fram, och det är ju kanske den viktigaste delen i församlingsplantering i Sverige just nu. Det är församlingar med rötterna i andra kulturer och länder. Om du, vi ska komma tillbaka här, men om du skulle under de 4 minuter vi har kvar tala om för våra tittare ute, det är säkert så att vi har någon med oss, pastorledare, som kanske brottas på samma sätt som jag gjorde. Och vi gjorde när det gäller att starta en ny församling. Vad vill du ge för råd? Hur gör man för att liksom starta en ny församling om du upplever att Gud talar till dig? Jag vill bara uppmuntra till att göra det. Och hur gör man? Man börjar där man står på något sätt. Alltså, församlingsbildning är ju, om man bortser från den organisatoriska delen, den administrativa delen, så är det ju något ganska enkelt. Man söker människor som Gud kallar in i den gemenskapen. Ofta är man ju kanske några stycken som bär på en likartad längtan. Om man börjar tala med varandra, om vi börjar be och söka Gud tillsammans, så börjar ju någonting utkristallisera sig. Jag menar, när vi startade Citykyrkan, vi var ju inte så väldigt... 7 stycken. Ja, och vi var ju inte så klara över liksom, precis hur det skulle komma att se ut och gestalta sig. Nej, men du hade ändå, i det här sammanhanget var du en väldigt viktig del, därför du hade gjort det innan. Ja, ja. Och därför vågade vi ändå gå vidare. Men det här med att proklamera ut och våga berätta. Ja. Vi tror att Gud har kallat oss att starta en ny församling. Mm. Är det en viktig del allt det här, eller hur ser du på det? Det tror jag är väldigt, väldigt centralt. Alltså, de flesta av de församlingsbildningar som misslyckades i den karismatiska förnyelsen gjorde det nog egentligen på grund av sin överdrivna försiktighet. Du vet, det var ju inte bara i det sammanhanget jag var i där man sa att sånt där gör inte vi. Utan det var ju över hela linjen. Det var i pingströrelsen, det var i de olika samfunden. Svenska kyrkan är ju en annorlunda struktur. Men det fanns inte mycket stöd. Och desto viktigare blir det ju då att man vågar. Och att man inte skapar konflikter därför att man är så försiktig. Utan att man är så pass tydlig, så blir det en konflikt, så beror det på att vi har olika vision och inriktning. Och då tror jag att det är bra att det blir liksom så pass tydligt att det kan ju uppstå en konflikt. För vad du gav oss pengar, det var en församlingsordning som jag har varit väldigt tacksam för att vi har. Mm. Som är själva fundamentet för vår församling. Det här är vad vi tror. Som du har delgett då i skrift, att Gud har kallat oss att göra. Sen ledarskapet och ja, på olika sätt. Och jag har ju varit väldigt trygg
med fortsättningen här när det gäller Citykyrkan och de samlingsplanteringar vi har varit med om. Och jag tror att det är viktigt, och om jag säger personligt, att man gör det du gjorde. Du gav oss det här underlaget. Mm. När jag startade församlingen Norge så var det på det underlaget också. Okej. Okay. Ja, det visste du inte, men så var det. Ja. Utan jag tog med mig det. Översatte det till norska. Mm. Och så var det underlaget. Och jag ser tiden gå här, men Per-Inge, jag vågar nog ändå säga här, rätt ut till dig som är med oss, att om du upplever Gud har kallat dig att göra det Per-Inge har talat om, att starta en församling, kontakta gärna oss eller framförallt Per-Inge som vet hur man gör. Det är praktiska saker. Mm. Men framförallt kallelsens djup i vårt hjärta. Ja, jag tänker det, alltså, att det är väldigt viktigt att man hittar handledarskap. Och det kan ju vara någon som har erfarenheter som man vill koppla till och som man drar styrka och instruktion ifrån, så att säga. Mm. För det har väl varit det svåra, att vi har haft så få i Sverige med erfarenhet. Ingen som har fått eller vågat. Nej. Per-Inge, vi kan inte hålla på mycket längre. Vill du veta mer om det här så är du med i nästa program med Per-Inge Pihlström. Tack Per-Inge för idag, och tack för att du var med oss. Gud välsigne dig, och så ses vi i nästa program från vårt perspektiv lite längre fram. Välkomna.